lite för tidigt. Möjligen. Vi kör igång igen. Dav Johansson, kan de gulklädda fylla på in i straffområdet nu då? Här kommer inlägget, ett långt sådant mot Alexander Johansson som nickar ner. Och här kommer avslutet med en bra räddning från Sidklev. De står i kapp med Kallisir. Brorsson lägger sen vidare för Oskar Pettersson som avslutar. Och vilket mål från Oskar Pettersson som ger BP ledningen efter 8 spelade minuter. Målskytt i Superettan i fjol, och vilket mål dessutom som kommer efter slarv i Mjällby på det här sättet. Efter den där kampen sen är det ju faktiskt Arvid Brorsson som spelar fram den där bollen, och Pettersson rakt upp i närmsta krysset bara. För BP Kosic, titta vilka han har med sig in i mitten. Oskar Pettersson vinkar där längst bort. Här är Ludvig Fritsson istället på avslut. På de fasta när Noah Persson nu tar hand om den här hörna mot den främre stolpen, och där är Alexander Johansson. Felspelat av Mjällby. Oskar Pettersson går på avsluten, tar i ribba efter räddning, men returen då hinner Vasic inte dit på. Tom försöker mot Oskar Pettersson igen, det går bättre den här gången, och här är Pettersson med inspelet, men bra räddning då av Alexander Lundin som lyckas. Brorsson här istället, bollen mot Alexander Johansson som nick skarvar den där vidare. Noah Persson når först. Vidare för Vasic. Nikola Vasic, vad hittar han på? Han skjuter. Men inga problem. Jensen. Kallisi tillbaka till Jensen. Fint väggat. Och här då Alexander Jensen. Och det är stolpe och det är ut. Vasic tittar in. Vi kan ha med sig in i mitten. Där finns Vasic. Även Alexander Jensen fyller på. Här kommer inlägget från Kosic. Och här är Vasic. Men också Tom Pettersson. Fritsson i kamp mot Rosengren. Bollen landar hos Jensen. Och här kommer avslutet från Litsholm. Och den styrs i mål. Det är godkänt. Och BP leder med 2-0. Litholm med avslutet. Vasic med touchen. Och 2-0 för BP.